Vad har vi bakom oss här? Då har vi en Cervelo-cykel, en Team CC Edition från Frank Schleck här. Så vi har några sådana cyklar, riktiga proffscyklar här att visa upp. Så det är alltså en cykel som Frank Schleck körde på när han körde sina Pro Tour-lopp? Japp, stämmer bra. Du kommer köra i Team Cycle City nästa år? Ja. Och vad kommer du cykla på för cykel då? En Cervelo R3 med massa Shimano-grejer på. Snabb kommer den vara. Är du snabb då? Det återstår att se. Men jag kommer ju inte kunna skylla på materialet i alla fall. Jag kommer även cykla lite grann på en Cervelo P3 när jag cyklar i sån här tempo. Jag visar så här så att du vet vad tempo är för någonting. Ja. Det bara... Visa igen då så vi ser för kameran. Så här, så. Så. Det är bra så. Ja, det ser jättefint ut. Ja. Och vad har du för förväntningar på säsongen här i 2008 då? Ja, förväntningarna är att jag har jäkligt kul på cykel. Självklart ska vi att vi vinner så mycket som möjligt. Det är naturligtvis det sportsliga målet i laget liksom. Men personligen så försöka ha trevligt på skoj på hoj. För att ta en gammal använd klyscha.